Caffè Mondra. Krön 100. Vänster 3 nyper 80. Höger 3 40. Vänster 3 120. Vänster 5 halvlång 180. Höger 2 nyper lång 160. Som fan. Ja, jävla skillnad. Vänster 2 halvlång till krön 200. Det blir alltid lite korrigering i de här långa ja. Då liksom, men en jävla skillnad mot. Var det en sekund bättre eller? Nästan. Ja, men den känslan jag hade där var ju borta i alla fall. Ja. Bara skjutsa den här lill kinesen en gång då. Ja. Är du nöjd? Ja. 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 Han ska in i bilen. And now that feeling was gone. Yeah. Also fastest time.